Good for the. Let's go. Let's go. Ja men hej allihop och varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Så idag så ska vi öppna 60 stycken spelarval. Och det här är faktiskt de bästa spelarvalen hittills. Vi packar inte två, inte fem, utan vi packar 10 stycken Team of the Seasons. Så om inte den här videon förtjänar 150 likes, då vet jag inte vilken video som gör det. Och glöm inte heller att prenumerera på kanalen och slå på ringklockan. Det nya submålet är 3000 innan FIFA 22 kommer ut. Kan vi klara det? Jag hoppas det, och jag tror verkligen. Jag hoppar, jag tror på er verkligen. Men vi hoppar in i videon. Välkomna till festen. Fan, jag fick näsblod mitt i allt också. Till det här chatten. 50 stycken spelarval. Grande serie. Ja, men det blir ju helt jäkla lysande. Ja, men som sagt chatten, vi har ju fyllt på vår klubbnummer. Sen så skämmer de oss. 9 sällsynta. Det är ju helt jäkla otroligt. Det är ett skämt, det är ett rån. Det kan vara så att vi gör Lozano idag. Eller Nainggolan för alla fodders. CR7, tänker chatten. Tänker CR7. Vänta, vi måste göra en grej. Vet vad vi ska göra? Vet ni hur vi får fram Ronaldo? Jag ska visa er. Ronaldo ska hem chatten. Inte svinbra faktiskt. Vi gör så här, vi plockar 7. Vi tar och öppnar. Nummer 7 för Ronaldo. Ronaldo. Han ska hem idag. Han ska hem idag. Vi börjar på nummer 7. Och så kör vi hela vägen till mål. Vi ska till Italien nu. 3, 4, 5, 6, 7. Första spelarvalet för idag. Vem blir det? Blir det en Team of the Season? Blir det en Team of the Season? Är vi åker nu. Banger. Vi kör varannan nu bara. Vi kör varannan. Vi tar det första här nu. Bam. Kul. Ah. Där får vi Godin, 85. 85 Godin. Mycket bra. Mycket bra. 83 och 85 börjar vi med. Och det får keep them coming. Våra två första, och det är två stycken i samma spelarval. Vi har öppnat 3 stycken än alltså. Det är inte Ronaldo. Det är inte Tio. Men det är Romero. Romero ser ut att vara ett riktigt bra kort alltså. De Vrij har vi redan. Vi råkade öppna ett spelarval igår. Fick De Vrij i första spelarvalet. Nu får vi han i fjärde spelarvalet. Ah, men det är helt jäkla galet. Tja. Vi plockar Romero här då. Ah, vad fint. Vad går han för? Han går inte för supermycket. Han går för ungefär 130k. Det är rätt lite för det här. Det är rätt lite för det där kortet. Jag tycker det ser bra ut. Här då. Ja, men det är en Zapata. Vi kommer att göra en SPC efter det här, efter de här spelarvalen. Så vi kör en Zapata där. Och så, vad händer nu då? Nu blir det fel här. Det blir fel. Det är ingen plan. Hakimi. Duplicate Hakimi får vi. Ja. Bra start. Vi har bara fått boards än så länge. Vilket är ju mycket lovande. Rabiot. Ja, jinxat. Ja. Ronaldo ska hem ändå. Och han kommer här. Nej, Buffe. Buffe ändå. Ah, vad bra. Vad bra. Nu åker vi. Ja. Vad är det, nummer 7 kanske? 6. Ah, Zlatan. Får han en SPC då? Det är det som är frågan. Ett scam är ju. Det är scam. Sluta scamma oss. Oh, Chesney. Som sagt, vi kommer få mycket. För vi har alltså våra fodders i klubben. Det är ju helt galet vad vi har fodders. Så vi måste börja göra lite SPCs. För FIFA är snart slut. Men Dubb. 88 rated Dubala. Klockrent ju. Klockrent. På riktigt, hur mycket vi har fått? 3 walkouts där. Ah, 4 walkouts har vi fått. Walkouts från varannan. Ah, det är helt galet. Kolla här då. Nästan Zappa. Nej, nu tar vi en Deron här. Vi gör en Cantona. Nej, vi tar en Deron. Cantona blir det inte. Han är alldeles för dyr alltså. Nu kör vi då. Men hur många gånger ska vi få Zapata? Vi plockar inte Zapata. Vi har redan plockat en
Duplicate Zapata. De här spelarvalen alltså. Jag säger det. Jag har sagt det förr. Jag säger det igen. Vi älskar spelarval här på kanalen. Här på streamen. I kör. Vi kör. Kulan. Släng kulan. Släng kulan. Sjön. Jadå. Ser ni det här eller? Vad är det för sjuka spelarval? Vad är det för sjuka spelarval? Alltså, drömmer jag eller? Kolla här. Alltid, jag ska alltid jinxat. Alltid ska man jinxat. Det blir skitbra, Simon. Det blir skitbra. Öppna med näsan för Lukaku. Men man inte vill ha Lukaku då? Om man inte vill ha Lukaku. Vad öppnar man med då? Stortån. Det är helt stört där alltså. Det är helt stört. Visst vi får mycket duplicates. Men alltså vad är det här? Vilka spelarval. Ja, för öppna med micken så kommer C7 skriver chatten. Ja men vi testar väl. Ja men nästan Godin. Nästan Godin. Det är nästan lika bra som Ronaldo. Det är nästan lika bra som Ronaldo. Ja, Sirju. 84. 84. Det är bra ändå. Det är bra ändå. Alltså, det är ju mycket boards vi har fått ifrån de här. På duplicates har vi stort sett bara boards. Ja, det har vi bara. Ja, helt. Helt jäkla bra. Helt. Helt jäkla bra. Ja, jag ger upp. Jag ger upp. Muriel. Muriel. Vad underbart. Vår andra team of the season, va? Romero och Muriel. Vad går Muriel för då? Han går för en typ 200. Mycket bra. Kan man trycka med tröjan? Kolla, vi trycker med nummer 7 här. Kolla. Vi går in underifrån. Går in underifrån. Trycker med 7. Åh. Så får vi göra tur. Det är fasen nice alltså. Det är nice. Öppna inte varannan, skriver de. Jag tycker att det har gått rätt så bra när vi öppnat varannan. Fast nu kanske vi måste. Nu kanske vi måste köra en sån här. En i följd. Ja. Det var rätt så bra. Det var rätt så bra. Vi tar en varannan nu. Vi lurar dem lite. Och det går så bra. Nej, vad händer nu? Vad händer nu med spelarvalen? Nu får de inte svika oss. Vad är det här? Perin på vi. Han har ingen plan när han kommer in och förstör våra playpicks. Buffon, alla redan i din ägo. Det är ju en mardröm alltså. Det är en mardröm. Okej. Det är lite mer än hälften vi har öppnat nu. Vi kanske har 20 stycken kvar eller något. Minst 2 till Team of Seasons vill vi ha. Minst alltså. Minst en 10. En Ronaldo. Hade varit så jäkla klockrent alltså. De sviker mig just nu. Men det måste vända någon gång! Bra, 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 bra. Quadrado. Bra, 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 bra. Quadrado. Ej, vad bra då! Quadi quadro! Mycket bra! 2 stycken brev. Ah, de var bredvid varandra. Men ska vi gå till Muriel då och titta? Ska vi gå till Muriel och se vad som finns på hans högersida? Vänta. Nej, Romero, Quadrado. Och de båda tittar åt höger. Då ska vi ta... Ska jag ta den där och så tittar... Ah, okej. Okay. Den där, kolla. Team of the season. Ah, nästan lika bra. Koulibaly. Mycket bra. Vilken man. Kalidou Koulibaly. Nej. Nu får du vara kvar där. Vi hoppar tillbaka hit bort. Och så plockar vi en Dzeko. Dzeko har vi redan plockat, tror jag. Jajamän. Det är inte hela världen. Det blir inget. Ja då. Det är fodder. Det där är good fodda. Det där är good fodda. Mr. Berardi. Uy. Good fodda. Let's go.
gud, så underbart! Kissi på vi! Den är ju sjuk alltså. Den är sjuk. Vilken grabb alltså. Frank Jannik Kissi. 96, precis som oss. Ja, men det är meant to be. Det är meant to be. Vi plockar han innan han försvinner. Åh, 670 går, säger chatten. 599. Men vad nice ändå. Kissi, kissi. Ja, men ser ni den här sidan eller? Vi måste ta lite vatten. Skål på er. Det har varit riktigt nice med en Zlatan SPC då. Som vi kan bara skicka alla våra duplicates i. Det har varit riktigt nice. Ska vi titta hur många team of seasons vi har fått. Vi har fått 4 på den här sidan. Vilken dundersida. Sen har vi fått 5 där. Och 5 stycken har vi fått. 5 stycken. Det är ju helt jäkla galet. Det är galet fint alltså. Ja, vilka spelarval än så länge. Alltså, vad vi älskar spelarval. Nej, vi får ändå en Bonucci. Vi får ändå en 85-ratad Bonucci. Alltså, den här sidan är ju helt drömmig alltså. Säg det för dig själva nu. Kessi. Det låter ju väldigt bra alltså. Den här sidan är också rätt så fin. En Koulibaly, Muriel, Handanovic och Immobile. Vem ska joina de där grabbarna? Det blir ju kulan här. Det blir ju kulan. Det är klart vi måste ta kulan. Va? För vi måste ta alla från Juventus här nu. Vi måste verkligen kalla fram Ronaldo. Vi måste liksom, här är dina lagkamrater, kom. Du vill inte vara klubblös. Manolas. Avsluta starkt nu. Vi måste avsluta. Godin, är det vår tredje Godin tror jag? Fin killen. Det var så 4 stycken kvar. Nej, 3 stycken kvar. Det är så sorgligt alltså. Det är så sorgligt. Luis Alberto, det är bra. Det är bra, han har vi inte fått idag. Men Ronaldo, vart är han och gömmer sig? Jag tror att han är och gömmer sig i den andra. Så att Okej. Skriniar, Romero. Big win. Fodda, Guds fodda. Fasen, jag trodde. Jag trodde att det var någon annan. När vi hade 2 stycken, då sa jag, men minst 2 till vill jag ha. Vi har fått 4 sedan dess. Man tackar ju inte nej till en team of the season, så är det ju faktiskt. Men jag såg 2. När jag såg på sidan där. Då tänkte jag, en kanske är Ronaldo. En kanske, men det var det inte. Det var Skriniar. Och Romero. Sista spelarvalet, jag tror vi kanske gör några till. Vi kanske gör några till, vi får se. Men håll i er nu. Kasliva. 50 spelarval. Ska vi göra några till på vårt konto? Alltså nu är det så här, chatten får bestämma. Ska vi göra några till spelarval? Så om vi avslutar videon här. Ja men tack. Men chatten får avgöra nu. Alla skriver ja. Ja men då kör vi. Vi kör. Nu ska vi bara göra så här lite. Chatten, kolla här. Oj. Oj. Vad hamnar de där? Oj, säger man bara. Och så kolla här. Kolla. Oj. Vad hände där? Ännu mer. Ja. Vi tar inte 62 utan vi tar 60 totalt. 10 stycken till har vi nu. Och så åker vi hela vägen nu. Förstår ni det? 10 stycken till. Vi får inte nog av spelarval. Nu har vi rensat klubben, vi har ingenting. Vi har inga spelare kvar i hela jäkla klubben. Vi har bara massa högrated folders. Men det är väl det, så det ska vara så här i slutet av FIFA. Och vi åker. Nu får vi se, vad är det värt att göra 10 stycken till? 10 stycken, vad kostar de? Jo, de kostar ungefär 100k för 10 stycken. Är det värt? Kan du få någon över 100k? Boom! Big! Bra alltså! Boom! Det blir Lukaku! Romelu! Jag frågar, 100k kostar de här 10. Skulle vi gå plus? $1.5 $1.6 på PC. Det är ju helt jäkla galet alltså! Han ser ju bra ut alltså. Det här är med den rörligheten, balansen, hans body type.
Men man måste vara nöjd. Man måste vara nöjd. Aj, vad nice. Romelu Lukaku. Det var ändå värt till slut att göra de här 10 extra. Ge er. Mr. Quad. Mr. Juan. Det är vår åttonde alltså. Det är vår åttonde team of the season idag. Fattar ni eller? Vad är det som händer? 91 rated Cuadrado. Untradeable. Duplicate. Men det gör inget. Good. Båda. Fyra stycken spelarval kvar. Och nu spelar det faktiskt ingen roll vad vi får. För vi har fått några så här sjuka... Alltså vilka spelare vi har fått alltså. Aj. Vidal. Arturito. Okej. Vad tror vi då? Är det en team of the season här? Eller inte det? Tänker Ronaldo här i slutet. Alltså det kommer vi inte få. Vi kommer få... 2 81 och en 82 kommer vi få. Men tänk. Men det kommer inte ända. Men tänk. Det kommer inte ske. Nej. Jag trodde ju inte på det. Det är klart man inte får. Vi gör en till. En till. Sista nu. Kom igen nu. Det spelar ingen roll vad vi får. Utan... Let's go. Sista nu. Absolut sista. Det spelar ingen roll vad vi får här. För det vi har fått är varit helt jäkla galet. Och vi får en... Det är helt sjukt alltså. Det är helt sjukt. Vi avslutar här uppe. Här uppe avslutar vi. Skrinjar får vi. Milan skrinjar. Oj. Men så fick vi Cuadrado och skrinjar också. 10 stycken då. 10 jäkla stycken. Det är ju helt fantastiskt faktiskt om ni frågar mig. Vilken start på den här veckan.